Hej allesammans och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag ska vi spela med Noahs här och hårdrockan. Vill du bara det? Galna Noah över. Idag ska Noah spela lite FIFA 18. Va? Eller 12. 12. Han är inte med. Kolla. Fan. Det är inte så att jag kommer. Noah, jag har tagit FIFA. Du ser så. Ja. Jag la upp en kamera i. Vart ligger den, vet du det? Vilken kamera? Vad är det? Det är en GoPro. Jag gör videos. Jag vet inte. Jag ska se vad som händer när man kopplar in den. Jag tror det är typ sån här facecam. Ja. Facecam kamera. Det händer något. Skit. Här kommer. Jag filmar. Alla gå. Nej, han lyser. Kolla, kolla, man ska gå. Vem är det där? Jo, jag vet. Det är Ronny. Jag är Ronny. Ronny Ragge. Ronny Ragge. Prenumerera på min YouTube-kanal. Jag skulle bli skitglad. Det är bara du. Det är bara jag. Vilde. Matt. Nej, jag missar målet. Jag missar målet. Fisk. Nu blir det måldags. Men kolla, nu pass. Sen springer han liksom fram här. Och så skjuter man i mål. Inte. Nej, det gjorde det faktiskt inte. Nej! Ja, vad var det där för kolla! Någon? Någon skruv. Det var ingen. Oh! Men du får liksom... Men... Han spelar in en video också. Vem är i bilden? Jag passar han. Kolla, nu har jag fick här. Kolla! Åh oh, nej! Åh! Oh! Om det är så jävla. Nej men! Han är ju king! Målis. Ja. Kolla här. Han tar det här skottet, kolla. Det där var skit. Han skrugger. Han är fred. Är det där en repris? Kolla, ja, kolla. Jag kör in det. Kolla här. Alltså kolla. Inte. Han passar så. Sen så här. Fast in mål. Fast nu kör vi match. Vi ska se match. Vilket lag är du? Jag vet inte. Ska balle. Ballets mål. Nej. Balkongpiss. Du är Manchester United. Ja, vad är det? De är bra. Hörrni, skriv vilket är era bästa lag i kommentarerna. Ja, det tycker jag också. Kolla här, mål. Snyggt. Typ ribba. Jag ska försöka göra ribba. Ja, typ ribba. Gud, vad snett du sköt. Kolla, det där var nära kryss. Kolla här. Det där var nära kryss. Den skruvar sig. Det är det som är så bra. What? Spelet buggade där. Det var jag som sköt. Hörrni, vem tror han är bra på fotboll? Inte jag. Men då? Du, är inte bra på fotboll. Nej. Jag har inte gjort ett enda mål på min fotbollsträning. Jo, ett. Vill det?
Går det bra? Eller är det kameran på rullning? Rullar den? Men, du stör videon. Ah, nej! Har någon